Då ska vi ta film nummer 3 i människokroppen och vi ska prata om luftvägar och lungor. Och börja med att prata om andningen och varför vi andas. Och det hänger ihop med det faktum att våra celler behöver syre för att driva sin ämnesomsättning. Och det syret får vi genom den luft vi andas. Och den luft vi andas in är en blandning av många olika gaser. Bland annat kväve, syre, ädelgaser, koldioxid och ozon. Och det är alltså syret som behövs och det utgör ungefär 21% av luftens innehåll. Och precis som för matsmältningen så går luften genom ett antal olika steg innan de når fram till våra celler. Och det största steget är lungorna. Och det är lungorna som allt syre samlas ihop och binds upp av blodet. Och lungorna är mycket känsliga, så de skadas lätt om vi andas in fel ämnen. Men vi tar allting från början och det är då vid näs och bihåla. Och det är här som all inandningsluft först samlas upp. Och det är för att ge luften rätt temperatur och fuktighet. Och det är för att skydda lungorna. Näs och bihålan möts sedan upp i svalget för att förbindas med luftstrupen. Där sitter också våra stämband. Om vi andas normalt så är stämbanden öppna och luften kan åka förbi. Men de är stängda om vi pratar. Luften får då stämbanden att vibrera och det skapar toner. Efter stämbanden kommer luftrören. Och det är en uppdelning av luftstrupen i en vänster och en höger del. Och de går till varsin del av lungorna. Och för att skydda mot damm och bakterier så är luftrören täckt av slemhinnor och tunna hår som kallas för flimmerhår. Och dessa flimmerhår och slemhinnor hindrar bakterier och damm för att hamna i lungorna. Och dessa flimmerhår eller slemhinnor blir skadade av till exempel rökning eller infektioner. Så nästa steg det är lungorna. Och lungorna är uppdelade i en vänster och en höger del. Och i varje lunga så delar varje luftrör upp sig i mindre och mindre delar. Och de minsta heter lungblåsor. Och varje lungblåsa omges av ett nät tunna blodkärl som tar upp syre och släpper ifrån sig koldioxid. Och detta gör lungorna mycket kompakta. De är också elastiska och ändrar volym när vi andas in eller andas ut. Och här är då en bild på lungblåsorna. Och här under är en bild på gasutbytet. Alltså luften kommer in i lungblåsan. Blodet ger ifrån sig koldioxid och får syre. Vi ska också prata om hur vi andas. Och för att allt det här ska kunna ske så måste vi ha en mekanism som styr allting. Och den heter andningsmekanismen. Och det fungerar så här. I vår kropp så finns lungorna i en hålighet som kallas för brösthålan. Och under brösthålan så finns en muskelvägg som kallas för mellangärde eller diafragma. Och det är diafragman vi andas med. För när vi andas in så dras diafragman ner och då ökar volymen på brösthålan. Och det gör att den luften på utsidan av vår kropp den trycks ner i lungorna. Och när vi andas ut så trycks diafragman upp igen och då minskar volymen på bröstholan. Och då trycks den luft som är i lungorna ut igen. Och vi tar ett exempel på det. Denna fina bild ska föreställa ett par lungor, luftstrupe, diafragma och inandningsluft. När vi andas in så åker diafragman ner och volymen på lungorna ökar. Det gör då att den här luften trycks ner i lungorna till varsin del. I lungan sker gasutbyte, alltså koldioxid ut, syre in. Sen trycks diafragman upp igen och volymen på lungorna minskar. Och då pressas den här luften ut igen. Och det här kallas också för en andningscykel. Men vad avgör då hur snabbt vi andas? Jo, det hänger ihop med hur mycket syre våra celler behöver. Om vi är lugna så behöver vi inte så mycket syre och då andas vi långsamt. Men om vi anstränger oss så behövs det mer syre och då andas vi snabbare. Vi har mellan 12-15 cykler per minut om vi är i vila. Och kan gå upp till över 60 om vi anstränger oss. Vi får då också högre puls. Det sista vi ska prata om är luftvägssjukdomar, alltså sjukdomar som angriper luftvägar och lungor. Och det vanligaste och lindrigaste sjukdomen det är förkylning. Förkylning skapar hostreflexer och angriper framförallt slemhinnorna i näsa och hals. Men det finns sjukdomar som är allvarligare och då framförallt lunginflammation. Och det beror på att då sitter sjukdomen längre ner i lungorna. Och då angrips lungblåsorna så att de blir sämre på att ta upp syre. Lunginflammation måste behandlas med mediciner, framförallt antibiotika. Lungorna skadas också av rökning. Och det är då röken som framförallt förstör lungblåsor, blodådror i lungorna och skadar luftvägarnas slemhinnor och flimmerhår. Dessutom så är det här skador som inte läker.